varmt välkommen fram för att belönas för de viktiga insatser du har gjort i arbetet med att bevara, använda och utveckla det gemensamma kulturarvet i Sverige. En applåd. Tack så jättemycket. Det är en stor ära och en stor heder att få ta på detta fantastiska utmärkelse. Och de här fina medaljerna. Jag är otroligt stolt. Det känns fantastiskt att få vara här och uppmärksamma Christer Ljungberg för de insatser som han har gjort för kulturmiljövården i Sverige genom att dela ut Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj till honom. Vi är på plats här i Lagan där Christer har gjort stora insatser för kulturmiljövården. Allt ifrån organisera bussresor för att utbilda personer om Laganlandets förhistoria till att dra igång museiprojekt som vi också uppmärksammar inom ramen för den här medaljen. Ett museum kring jaktens historia som blickar tillbaka på många tusen år av försörjning här i Laganlandsområdet. Men också ett museum för att uppmärksamma Metallica och särskilt basisten Cliff Burton som tragiskt omkom i en dödsolycka alldeles ute vid vägen här i närheten. Och via många omvägar så blir det ett museum här på Laganland. Dels för att bevara minnesstenen av Cliff, men också bevara hans minne. Men framförallt också för att bli en social mötesplats med människor runt omkring i hela världen. Och den erfarenheten har vi redan utifrån stenen. Och den erfarenheten som social mötesplats vill vi ha här på Laganland. Där vi kan använda vårt kulturarv som en resurs i detta. Bussen kommer ju från det här hållet, men som ni ser nu så är den vänd mot norrigen fören. Chauffören berättade att det var dimma och det var is. Nej, men det är väl det som är väldigt spännande, just det här att intressera sig för allt. Allt kan ju vara kulturföreteelser. Och när det gäller 1900-talets kulturer så ligger vi lite efter i våran bransch skulle jag vilja säga. Tack bara Johan Kläve så har vi också syns i alla stora musiktidningar runt omkring i världen. En slagbjörn har vaknat ur sitt ide och det är alla två skyldighet och plikt att se till att denna björn nu fälls. Jag jagar ingenting. Jag bor på landsbygden. Men jag har tagit jägarexamen. Men insåg att jag aldrig skulle kunna skjuta ett djur. Däremot så är jag mycket intresserad av vad jakten betyder i samhället. Och jakt är ju någonting som människor har varit beroende av. Från de första människorna här i våra trakter fram till idag. Och när man kan berätta det tillsammans med samhället så är det jättespännande. Hembygdsrörelsen och eldsjälarna, det är mina idoler, verkligen. De gör allt det här av intresse. Inte för att de på något sätt är tvungna, utan för att de vill. De är engagerade. Drivkraften är nog att jag ser resurserna i vårt kulturarv. Vad man kan göra med kulturarvet för att stimulera och få människor intresserade av sin hembygd eller sin plats i historia. Men också att kulturarvet är en fantastisk resurs om man väljer olika samarbetsformer mellan myndigheter, näringsliv, föreningar, privatpersoner.